sana. Stanna. Så. Bra, stanna. Uppåt. Ah, du fick dig. Ah, vad duktig du är. Oj, vad duktig du är. Oj, vad duktig du är. Bra, säger jag. Kom, kom till. Stanna. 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 Nej. Stanna. Åh, stanna. Ja, det var tjejen. Ja, det är bra. Duktig tis. Duktig tis. Hur duktig du är. Hur duktig du är. Stanna. Stanna. Nej. Bra, stanna. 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 Nej. Bra. Duktig. Här ser jag. Bra. Stanna. Duktig. Stanna. Så ja. Nu har vi kött. Nu har vi kött.